met ons dansen. Tredje dag här, eller hur? Dagarna är så himla långa här, så det känns som att man har inte riktigt koll på hur mycket man har gjort. Vi har gjort så sjukt mycket grejer. Det är i alla fall Almedalsveckan. Och vi springer på mingel och vi dricker jättemycket rosé och vi bara njuter av det fantastiska vädret. Jag har bränt mig så här. Och det är bara så här ljuvligt, ljuvligt. Så är det. Thank you.
jag är nu i vår lilla lägenhet här i Visby. Och jag tänkte bara att ni skulle få kika lite. Det är jättestökigt för vi är 6 tjejer som bor här. Och då kan det bli som det blir liksom. Men tänkte ändå att ni skulle få hänga med och kika lite grann. Så let's go. Det här är ju då hallspegeln. Och alla skor. Här är toaletten. Kanske inte så jättekul. Men en sån snygg dusch. Som vill jag ha. Här är köket. Väldigt fint. Jag gillar det här massor. Och som man vänder på sig så tada, så kommer liksom vardagsrummet. Och det är liksom eftermiddagssol här. Så att jag försöker nu ge mig ut innan solen kommer in. För att det är så jäkla varmt här då. Här är vårt fina bord. Alltså det är ett krigsslag här. Här är min lilla dator. Min telefon. Men det blir så när man bor 6 tjejer och inte riktigt vet vem som äger vad. Här är typ någon slags garderob slash torkställ. Nu går man i för trappen här. Så kommer man till sovdelen. Så det är en liten hall. Vi var typ i källaren. Där är ett litet fönster. Här har jag mina kläder. Jag har packat upp. Jag vill inte bo i en resväska den här veckan. För det blir lite jobbigt. Här inne är sovrum. Här sover Sofia och Therese. Se så fint de har det. Så fina, fint uppradat med skorna. Och sen här inne bor jag. Där är min säng. Där bor Sara och där bor Annie. Så här är min lilla säng. Och min fina, fina tygpåse. Trust me, I'm a blaga. Så bor vi. Ja, det var en liten tur i våran Visby-lägenhet. Nu ska jag ge mig ut i solen. Så hörs vi sen. Hallå! Idag är det onsdag, 1 juli. Tredje dagen här i Visby. Och jag är på väg ner till Hidigitalts högborg. För att lyssna på en paneldebatt om startups och startup-manifestet bland annat. Sen är det DJ Battle ikväll och sover. Vad är den här spelen? Hej. Hej. Nu är vi på väg hem. Lite trötta. Lite slitna. En aning. Så jag tänkte bara göra en liten snabb recap av hur veckan har varit. Alltså, man tittar på oss nu och tänker bara, fan vad har hänt med mig? Vad har det varit så länge? Hon har blivit jättebrun. Och rödblommig. Och så älskar jag att vi är helt osminkade och snettiga och vänliga. Även alltså, generellt så har det varit en helt fantastisk vecka. Vi kan lyssna lite just bra just nu. Men när vi satt ju precis här och gick igenom alla bilder som förhoppningsvis ligger upp på Lindas flickor sen. Så
insåg man att, ja, men har vi varit med om allt det här? Mm. Det var så mycket saker som kändes som att man helt hade glömt bort som vi gjorde. Så mycket mingel, så mycket seminarium, så mycket resmål hit och dit och bilturer. Som det har hänt på, så sjukt mycket grejer. Alltså. Mm. Ja. Väldigt, och så många kompisar, vänner och ja. Allmänt random folk som är med. Men mycket bra folk. Det är liksom... Och så sjukt många fina solgångar på en sommar. Ja, man kände så att man gick nytt hem varje kväll. Så bara, jaha, nu igen. Ja. Nu igen så är det. Vädret var ju med oss. Ja. Sämsta vädret hade vi igår, då såg vi 3 stycken moln på himlen. Det är inte så att vi kan räkna moln på en vecka på en hand. Ja. Då har det varit rätt bra. Vad var det bästa? Fårö, som inte var med dagen. Alltså Fårö, men jag tror att det också var väldigt bra just för att det var liksom en getaway. Det var väldigt mycket en getaway. Att man fick liksom åka iväg och så få ta paus från allt England. Men Visby är ju helt fantastiskt. Ja, jättefint. Så att... Men också tyckte jag det som jag tyckte var, jag vill bara säga en sak här som, alltså det här när man går runt på stan och hör alla diskutera allvarliga saker, så här, sin grej, vad som är, och det är liksom inga så här vardagliga samtal man hör när man går runt på stan, det tycker jag är superhärligt, för att det hör man alla. Det är superhärligt, men jag känner att vi kanske inte deltog i så många sådana. Nej men några. Ja vi hade väl, det, vi hade man tänker väl inte de tankarna när man har sina egna sådana samtal. Ja, exakt. Ja. Då är man ju så inne i det man. Precis, vi pratar ju alltid om andra saker annars. Så. Ja, så går vi. Ja, men det var det. Almedalen, signing off. Ja. Det är det.